Da muss ich so viel verstören, halt noch. Nein, ich mache viel der Hälfte. Smart. Ich löse es schon mal am rechten Haus, oder? Fein Kopf, ja. Jag trycker först på fjärde våningen, sen på källarvåningen, sen dit ni ska. Problemet är att källaren är låst. Hur fan tänkte de här? Inspektarna. Får du något där? Ja. Han måste vara monterad. Han verkar vara hitmonterad 2012. Ny stoppknapp här då. Gatuhiss. Okej, jag kan stänga nu. Det ser inte bra ut. Det ser väldigt slarvigt ut. Ny och fin korrinredning. Fotoceller. Jag går in först, du kan gå in först. Nej. Alltså, shit på fred. Oj, jag ska hoppa så här hela vägen upp. Nej, jag är inte så. Inte när den där gatefästet är fel på motvikten. Ja. Nödstopp. Nej, vad säger jag? Våning 4. Det är ingen sån där dörröppnare som framsida. Lägga den här filen. Ja, antingen har de rivit ner korgen eller så har de klätt om korgen. Det ser ut som att de har rivit ner korgen för att bakstycket ser ju bredare ut här. Så det måste vara en helt ny korg de har byggt upp. Gissar på.
våning 0, entrévåning. Gud, det låter som en brandlarm. Ja. Oj.